Småbarns mamma Linda var på väg till jobbet i Göteborg på sin cykel i januari i fjol. När det blev grönt ljus skulle hon ta sig över en korsning. Då blev hon påkörd. Och när hon låg på vägen smet chauffören från platsen. Som tur hade Linda igen på sig och det var den som tog den största smällen. Efter en tid ska polisen ha berättat för henne att de hade en misstänkt för smittningsolyckan. Någon månad senare ringde för undersökningsledaren och sa att de tagit reda på vilken taxi och vilken chaufför det var. Uppgifterna fick de från Taxi Göteborg, för vittnet sa att det var en bild därifrån, säger Linda. Men nyligen ligger ner ett brev i brevlådan. I det stod det att förundersökningen plötsligt lagts ner. Beslutet fattades av kriminalinspektören Malin Kronander. Vi kan inte styrka till hundra procent att det var han som körde. Vi har fått ett schema från taxibolaget och då har det varit ganska många taxibilar ungefär vid den tidpunkten. Sedan är det viktigt med vittnesuppgifter, att de stämmer överens. Och här har vi också haft en tveksamhet, både vad gäller utseende på personen och faktiskt vad det varit för bil, säger Malin Kronander. Linda ska också ha fått besked från Taxi Göteborgs försäkringsbolag om att hon inte ersätts på grund av att man inte vet vilket fordon det handlar om. Linda har inte fått några fysiska komplikationer av kraschen men reagerar på att förundersökningen läggs ner utan att fallet har prövats i rätten. Det känns väldigt, väldigt tråkigt att de inte kan lösa ett brott som egentligen känns som öppet mål, säger Linda.